Alltså mental träning, det är hur svårt som helst. Att jag går upp på 10, jag har slagit några dåliga drivar och så ska jag så här, men nu ska jag slå en till. Jag tänker ju bara på allt dåligt jag gjort. Jag har 3 puttar, tänker jag på det hur länge som helst. Alltså det måste finnas verktyg för det här. Eller det finns ju det, men vem kan hjälpa mig? Det är ju det som är frågan. Vem kan hjälpa mig få koll på min mentala golfhälsa? Ja, kanske hon. Jenny Hagman. Kvinna som junior tävlade mot Annika Sörenstam, gick på college i USA och tänkte bli golfproffs, men sadlade om till tränare och senare mental coach. Supergolfaren som har alla verktyg för att lyckas med golfen. Hon kommer ju garanterat hjälpa mig fatta rätt beslut. Okej Jenny, vad tycker du? Ska han ha den här eller den här? Alltså vilken är minst ful? Nej, känner vi den eller? Ja, jag skulle nog ändå säga den. Du ska sticka ut lite. Okej, Ja. vi kör. Okej, Ja. Jenny. Alltså jag är så pepp att du är här. Du är en av de få som är här nu som jag faktiskt inte har träffat innan. Nej. Men nu när vi träffades så kändes det som att vi faktiskt har känt varandra jättelänge. Bara för att du är så himla otroligt härlig. Men jag har ju bjudit hit dig. För du är ju proffs på det mentala. Och är det någonting som vi golfare är dåliga på så är det ju mentala. Eller hur? Ja. Men jag har så mycket frågor till dig. Jag tänker så här, hur började du med det här liksom? För Ja. du jobbar ju inte bara med golf. Nej, det är en jättebra fråga. Jag var ju själv golfare och gick på college och sådär. Funderade inte så mycket på mental träning själv. För jag var väldigt duktig talangmässigt och fysiskt. Jag hade inga skador och så. Jag kunde vinna tävlingar men jag kunde också vara väldigt nervös och sådär. Och jag vet att jag gick till en sportpsykolog en gång på college. Och han satt och pratade så här om, du måste hitta ditt så här härliga rum när du är ute och spelar. Och jag förstod liksom inte vad han pratade Vilket om. rum ska jag gå in i? Exakt, jag bara, du ska kunna tänka på det när jag spelar golf liksom. Fattade? Så jag liksom var inte så mogen och kände inte kanske att jag behövde det, trodde jag då. Sen fast forward så är jag på Europatourkvalet och har tränat på samma sätt som jag alltid hade gjort. Fysisk träning, teknikträning, allt gick hur bra som helst, kommer ner, slås av en nervositet som jag inte hade upplevt förut, speciellt på första dagen. Så jag liksom nervös är man ju alltid, men det här var något extremt så jag fick nästan som en sån här panikångest på första tid. Och det var ju att stresshormonerna trodde att jag var i fara för jag signalerade ju rädsla. Jag blev jätterädd för att slå snett. Men det var ju inte träden jag var rädd för utan det var ju så här, tänk om jag misslyckas, då får jag vänta 1 år till. Tänk om alla sponsorer lämnar mig och det här kommer aldrig gå. Då är det ju hur många tankar som helst i huvudet. Exakt, och då blir det panik liksom. Och kroppen bara, herregud, Jenny är ju livsfara. Och så blir det då 17 000 signaler av stress. För att jag ska ju då strida eller fly. Det är det enda kroppen tror att jag ska göra. Eller hjärnan då. Ja. Och då visste ju inte jag vad jag skulle göra. Så jag bara försökte ju typ med min rutin. Men allt handlade ju om rädslan. Eftersom det var allt fokus skulle ju vara där den här rädslan var. Ja. För att där verkar det vara väldigt viktigt liksom, att fokusera på. Ja. Och då slår man ju dit man tänker. Ja. Och den gick ju rakt ut i skogen. Ja. Och sen hankade jag mig fram. Men jag kunde ändå lyckas hantera det rätt bra. Så jag fick det här Europatourkortet. Så jag fick spela de tävlingar som inte blev fulla. Och då kunde de ringa till mig och säga, Jenny, nu finns det en plats på Irland om 3 veckor. Ja. Så jag var lite standby. Och då förstod jag någonstans, jag behöver ju träna på något som inte jag har gjort förut. Ja. Och då kunde jag ju börja hantera det här mycket bättre. Sen valde jag då att istället börja röra mig mot coachhållet och tränarrollen. Då valde jag att gå in och utbilda mig som mental tränare och liksom jobba med det på heltid. Och det är 10 år sedan. För jag tycker att det är så sorgligt när man slutar på någonting. För att man kanske har talangen. Men du kan inte hantera det, för det är så jobbigt. Speciellt under press då när man ska tävla. Ja. Så jag jobbar jättemycket med golfare för att lära dem att det här kan du lära dig. Alla kan bli mentalt starka. Ja. Nu ska vi spela några hål ihop. Ja. Det ska bli skitkul. Jättekul. Nu kommer du ut och analysera mig och se här vad jag ska jobba på hela vintern. Blir det press? Du bara yes. Vad har vi här då? Det är en par 5:a det här. Ja. Som går lite upp till höger där. Ja. Ja.
Ja. En duff. Det är lite irriterande med de där träden. Eller hur? Höger sida, eller hur? Men vi trotsar. Vi litar på det här med 90% luft. Ja. Vilket slag är det? Härligt. Det här är bara en stor jäkla skidbacke framför oss känner jag. Så jag tänker att jag bara ska jobba mig upp för. Ja, och ändå ett tydligt mål. Ja. Jätteviktigt. Så det här kan du ta för det där stora trädet. Ja, det är. Högerkanten av det kanske. på det. Så att det är väldigt liksom smal och Ja. riktad. För då fattar kroppen vad den ska göra. Det glömmer jag ganska ofta. Så det är bra att man blir påminna om detta. Bra. Tack. Snyggt. Ja, det är till och med på Det är fairway. perfekt ju. Underbart. Jättebra. Gud, nice. Efter det här utslaget så Jag ska, känner man bara... jag ska lära dig en sak nu. Ja. För att nu är det ju promenaden. Ja. Och om du nu skulle märka att du blir lite stressad eller sådär. Då kan man använda en andningsövning som lugnar hela systemet. Så då kan du då till exempel när vi går här nu andas in och räkna till 4. Hålla andan, räkna till 2. Och sen andas ut och räkna till 6. När utandningen är längre än inandningen då aktiveras ditt lugnande system. Okej, så då får jag ner liksom pulsen inför detta slaget då? Exakt, och du får ner spänningarna så att man inte är här uppe. För man vill liksom inte vara här uppe när man svingar, och toppar man bollen. Ja. Du vill vara ner i dina stora muskelgrupper. Och det blir man när du får en lugnet som bas. Och det är det du vill vara nu. När du ska göra det här slaget. Det ligger väl en green liksom mot den här lilla mitten? Ja, precis. Alltså, jag kommer inte heller ihåg. Jättebra. Tack. Den kommer komma in jättebra där. Snyggt. Vad skönt. Bra jobbat. Det känns som att jag andades rätt. Ja, det gjorde det. Exakt. Helt fantastiskt ju. Så, nu vet vi inte hur vart den är. Exakt. Men det kändes som Slaget var ju det gick fantastiskt. dit Så jag vet vi ville. inte alls vad som hände. Alltså, har vi pratat om ditt slag? Ja. Alltså, är det bra att vara Så så i nöjd. blindo och bara typ såhär, jag Ja, siktar på någonting där. Vad är vi på Precis. väg? Jag har ingen aning. Nej. Men, Det är lätt att spela bra när man är avslappnad. Som eller sagt. hur? Jättebra. Kom igen då. Oj! Snyggt jobbat! Ja, men Och så tack. sitt. Stanna där nu då. Inte åka iväg. Jo då, sitt. Jag får ju ha lite mer transportslag här Ja, känner jag. precis. Det är en härlig tvåputt du kommer göra nu. Precis. Bra, då ska vi se hur mycket juice vi behöver på det här. Nej, det här behövs väldigt mycket Lite mer. till. Ja. Det är bra att man lägger sig, om man kan välja, att man lägger sig så att man har en uppförsputt är lite bättre än Ja, men nedför. precis. Men Ja! Jenny, Va? men du var ju på 3. Ja, igel! Alltså ursäkta! Här kommer hon att vara så här. Det där med mental träning är nog Ja, bra. men Då får hur? ni här. Men det är nog rakt på. Det är så. Om jag skulle ha någon vänster insida hålkopp, det är skönt att ha någon Någon liten, sida kanske. okej. Ja, nej. Åh, Nej. Bra putt. Ja men tack. Bra. Skönt. Ja, Ja men snyggt. det var godkänt. För det, man brukar säga att puttning är ju 90% attityd och självförtroende. Attityd Så attityd kan man liksom visa genom att du kommer förbi, vågar, liksom är bestämd. Nu ska vi ha attityd Ja, just det. Ja. ner till 3, par Ja. 3an. Det som jag har alltid problem med, som jag tror väldigt många så här golfare har, jag är ganska bra ändå på att om jag börjar spela lite halvkass så kan jag oftast vända det. Jag behöver inte alltid fastna i det, så för jag har blivit ganska mycket snällare mot mig själv. Men det som ofta sätter till det för mig är så här, om min driver börjar spöka, då är liksom så här, då går jag upp på 10 och bara skakar. För det är som att jag bara, nu kommer jag trycka den till vänster och så gör man det. Börjar jag 3-putta så kan jag typ inte sluta. Vad kan man få för verktyg? Ja, liksom? det där är jättebra. När man tittar på mentala spärrar som många människor har, då är det oftast att man har någon form av hang-up. Alltså någonting där du då, precis som du säger, dig är det kanske då utslaget, puttningar. För någon annan kanske det är när en person som spelar långsamt i bollen, då kan inte den personen spela. Nej. Och där finns det ju en träningsmodell inom mental träning som man alltid jobbar efter. Och det var därför jag valde
just mental träning istället för till exempel coaching. Ja. Men mental träning har ju tekniker som man följer i en viss ordning för att du ska kunna hantera de här tankarna och känslorna. För det är de som spökar. För Bryta ett mönster, liksom, när man fastnar i någonting. Hur Exakt. ska jag bryta det här mönstret? Precis. Så att om man ska ändra det där, då kan man ju träna teknik såklart. Du kan ju stå på ranchen och jobba med din drive jättemycket. Ja. Och verkligen se till så att du har bra målbild och du vet att du vet hur du ska göra med din rutin och sådär. Samma med puttning. Men om du inte går in bakom kulisserna så att säga och jobbar med det också, så kan det hända att det blir det där. Att det går jättebra på ranchen. Och sen händer det då någonting. Vad händer när man går från ranchen till första tee till exempel? Som alla golfare säger, men vad fasen, det gick så himla bra på ranchen och nu gör det inte det. Man bara, ja. Och vad är skillnaden när du går från ranchen till första tee? Ja, det är att du har så många servar på dig när du står på ranchen så du är mycket mer avslappnad. Exakt, precis. Och då är det så här att det är inte din teknik eller svingen som bara försvinner. Nej. Utan det är tankarna om slaget och känslorna då om slaget som ändras. Så all mental träning syftar egentligen till din förmåga att vara i nuet när du ska slå ditt slag. Det här är lite scary på 3. Ja. För det är så jäkla mycket bunkrar. Ja. Apropå mentalt då, så ser man ju då flaggan där du vill landa. Ja. Så nu när jag tittar så är det ju liksom flaggan och där du vill landa bollen. Då blir det som att ju mer du fokuserar på det och hanterar den här pressen då, till exempel med lite andning, då kan du fortsätta fokusera på det även när du står vid bollen nu. Ja. Jättebra! Så är det sliden lite där. Ja, men den kommer perfekt. Alltså, snyggt jobbat! Alltså Jenny, vi vilken spelar grej! ihop varje dag. Det är nästa år. Jag bara, det här var ju så kul. Grymt! Tack snälla. Det hörde kroppen. Så hur vi pratar hela tiden är så himla viktigt. Och den där kommer nog vara lite sned kanske. Och lite lång. Jag på kanten. Ja, bunken. Men du, då, när jag hamnar i bunken då får jag ju direkt ont i magen för jag inte riktigt har lärt mig göra bra bunkerslag. Men tänker du som är så man tänker bra, att man, jag tänker det är inget problem. Nej, precis. Nej. Och sen släpper man det nu när vi går. Alltså, jag hamnade mellan bunkarna. Men jag ser det. Bra ju. Sitt. Sitt. Ja, lite lång. Den är sänkbar. Nej, det var lite kort. Så, där. Och så tänker jag faktiskt att den här känns ganska rakt på. Ja, det är bra att försöka komma förbi hål nu då. Ja. Kom igen då. Nej, så gör jag det kort. Men det var trögare än man... Jag kände att det var trögare än man trodde. Ja. Ja, vet du vad? Ett par är alltid ett par. Par är superbra. Men gud vad man var sugen på den där birdien. Jag vet, men bra. Jättebra. Har du proffs eller är det mycket amatörer? Alltså typ så här, en glad amatör som jag. Ja. 17,8 i handikapp. Ja. Kommer sådana som jag? Absolut. Ja. Så det är nästan mest... Jag har ju några proffs som jag jobbar med. Men annars är det nästan alltid amatörer som kanske vill satsa mer på sin golf på något sätt. Oavsett om man är ung eller kanske äldre, kanske har slutat jobba. Eller bara säga, jag vill skapa mer glädje. För jag lägger ner väldigt mycket tid. Men man har någon form av hög ambition med sin golf. Vad skulle dina mål kunna vara nästa år då? Mitt mål i år var att komma under 20. Ja, det har du gjort. Och det har jag gjort. Ja. Och komma under 90. Ja. Och det har jag gjort 3 gånger. Så det kanske hade varit kul att komma ner under 15. Ja. Man får ju, jag tänker att man ska ha så här... Ja. Jättebra. Så mentalt, vad skulle du själv säga att du behöver? För nu har jag börjat prata lite om stresshantering. Sen är ju då nästa del handlar om självförtroende och din självbild. Ja, det är väl det. För du vill ju bli scratch. Ja. Och då behöver ju din självbild liksom börja liksom vänja sig vid att du är en person som är scratchspelare. Ja. Så att det börjar bli liksom att du tränar. Då försvinner alla extra slag man har. Exakt. Det är det jobbiga. Precis. Det är så skönt Ja. att ha dem där. Exakt, så då är frågan, vill du verkligen bli scratchspelare? Precis, det är det som är det stora. När jag misslyckas är det typ jag själv som bara tänker, du kanske inte vill det här. Men Nej. du vill ha dina 18 extra Det är slag. exakt. Det är superspännande. Det är jättespännande. Så självförtroende och självkänsla, allt det där är också någonting du gärna kan träna. För det är också färskvaror. Så att när man jobbar med självbildsträning, då är det ditt språk som du har till andra. Men också framförallt det du pratar om dig själv.
peppa sig själv alltså. Ja, exakt. Du ska bli din bästa kompis. Ja. Otroligt skönt att spela golf på det sättet. Okej Jenny, där har vi en jäkla massa bunkrar på vänster sida. Ja. Och så som nu min mentala coach har sagt så måste jag tänka på att jag ska lyckas och inte misslyckas. Nej, precis. Det var det jag sa, va? Och lyckas betyder att du är fokuserad på målet. Ja. Det är det. Så man fokuserar på det man ska göra hela tiden. Då ska vi se. Lugnt och fint mot den högra bunken där, Ja. sa du. Ja, Ja, men den det är är med. mental träning och med fler drivar som gäller för Emelie Lidén. Jag ska ge ett tips. Ja. För det där händer ju på första hålet Ja, också. ja. Och du står pyttelite så här på hälarna och det gör att du kommer lite nära bollen. Ja, Då ja. träffar du liksom för Där, nära. ja. Så försök hitta balansen. Jag ska kunna putta på dig ordentligt Okej. här. Så jag ska fortfarande luta mig på den här foten men inte fast på hälen. Du kan ha, jag har lika mycket vikt på båda. Har du det? Men man kan tilta pyttelite. Men det Ja. gör du ju Oj, automatiskt förlåt. för att bollen är till vänsterfoten. Så du ska inte hänga på Nej. högerfoten. Nej, utan lika mycket på båda. Ja. Och sen bollen där. För annars det kan det hända att du fastnar på högersidan och då blir det duff. Åh. Det är 174 till flaggan, har vi kollat. Ja. Ja, Jättebra. Ja, men det gör inte. Det är perfekt. Det finns inga hinder där så det är Nej. lugnt. Bra! Ja. Den var lite toppad men den kanske når upp. Nej. Lite Ja, kort precis. men den är okej. Kanten, ja. Snyggt. Oj, det var lite mycket. Men den där är lugn. För att vi gör en chip enputt. Chip och Chip enputt. tvåputt. Jag gillar det. Okej, så nu har vi en chip då. Ska vi se. Oj, det var... Får jag... Men du, den blir bra, eller hur? Där är det att du stänger bladet bara. Ja, där stängde jag bladet. Exakt. Igen. Så Ja. här får du vara ännu mer noga då och liksom föra. För här behöver du inte ha någon release, eller Nej. hur? För det är ett kort slag, så inga händer. Nej. Bara rakt liksom. Det kändes Den var så jättehård, vilken. men ja. Den var Men det blir förbi. hur bra som helst. Det kan nog bli bra. Kör då. Okej, jag tänker nu Ja, nu tar vi nu dem. ska Nu du i sätter den vi här. dem här. Precis. Och nu är det då det här med självförtroende och attityd. Ja, Ja. det gjorde du alldeles Det utmärkt. hjälper att säga saker högt. Ja. Om man kan det, för då blir det extra tydligt. Snyggt jobbat! Så bra! Vad mysigt. Väldigt bestämt. Bra jobbat! Tack själv. Bra jobbat! Ja, nu har jag mycket att tänka på. Eller hur? Ja, Du får men det är skriva ner. superhärligt. Jag ska ner. bra. Ja. Jätteduktigare. Det här är inga problem. Kommer gå ner När jag hur behöver mycket som självförtroende helst. ska jag bara ringa dig och skulle säga så här, Ja. Emelie, du är så duktig. Ja, det räcker. Eller hur? Underbart. Ja, golf hörni. Man säger ju att det är en av världens svåraste sporter. Och kanske man inte får glömma det när man ger sig ut på en runda och förväntar sig stordåd. Det är ju väldigt ofta man är ute på banan och hör folk som svär, vänner som säger nej, nu åker klubben upp på blocket. Men tänk om man kunde vända på det. Fokusera på de saker man gör bra istället för dåligt. Och vända kanske en dålig runda till något bra. Jag säger inte att man inte får sätta press på sig själv. Men jag tänker att med Jennys nycklar kanske man inte behöver vara så hård mot sig själv. Mindre frustrerad och istället njuta av alla fina banor, miljöer och sällskapet. Pressen och njutet kanske kan leva sida vid sida. Så. Varsågod. Tack! Min nya bibel. Ja, din nya bibel. Jag vet inte hur ni känner, men jag ska i alla fall prova läsa Jennys böcker i vinter. Och jag är övertygad om att de kommer hjälpa mig bli en bättre golfare. Ja, där har vi det. Sista avsnittet av 4. 4 härliga människor hjälpte mig under säsongen att bli en bättre golfare. Tack till Marlene, Kalle, Sandra och Jenny. Så mycket bra verktyg jag fick med mig och hoppas även ni kanske fick med er något verktyg. Nu ska jag träna under vintern så jag kan bli en ännu bättre golfare. Så att jag 2026 kan sänka mig ytterligare. Kanske ner till 15. Och hallå,
tack till er som har tittat. Jag är så glad att fler än min mamma har tittat på detta. Och jag hoppas att ni är pepp på att fortsätta min resa och följa den och hänga med till nästa säsong. Vi ses!